Varmt välkomna till London, där lokaltid är 10.05. Av säkerhetsskäl ber jag att du sitter kvar med säkerhetsbältet fastspänt, håller stolsrygg och bord uppfällda. Ingång och undergång är fria från handbagage till skylten med säkerhetsbältet älskling. Vi ber dig vara försiktig med rätt bagagehylla så att inget faller ut, och innan du lämnar planet kontrollera gärna så att du inte har glömt någonting ombord. Var uppmärksam på att det kan vara en nivåskillnad mellan flygplanet och bryggan. Rökning är tillåtet först när du har kommit till ett rökområde. Mina kollegor och jag vill tacka dig för att du valde att flyga med på SAS och Starline. Vi ser fram emot att se dig ombord så sent snart. Tack så mycket och ha en trevlig kväll. Welcome to London, where the local time is 10 minutes to 5. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened, keep seat back and table upright. The island emergency exits free of cabin baggage without the fasten seatbelt sign is switched off. Please be careful when opening overhead compartments to prevent baggage from falling out, but before leaving the aircraft, check that you haven't forgotten anything on board. When disembarking, please observe a possible visitor level between the aircraft and the gate bridge. Smoking is only permitted in designated smoking areas. My colleagues and I would like to thank you for flying and flying from Star Alliance. We look forward to seeing you aboard again soon. Thank you and good evening.